Ja, så det här är väl så nära jag kommer att El Clasico en dag som denna på Camp Nou i Barcelona. Där vi och jag och mina kollegor redan är på plats inför denna fantastiska match som det förväntas bli här inne på denna jättelika arena i Barcelona. Jag är inte supernöjd med den, jag har varit några gånger och vet att det är lite öppet som ni ser på ena sidan. Det finns ju faktiskt bara tak där borta på ena långsidan och då blir det inte riktigt det tryck som det till exempel kan bli på Santiago Bernabéu-stadion för det är liksom ett tak under. Här är det mycket folk redan. Det är ju en 3-4 timmar kvar till match ungefär när jag spelar in här. Det är mycket folk här inne redan och förbereder sig inför sändningen. Vi i TV4, vi har vår studio en bit bort där. Vi ska bort och titta till den. Och här står Anna förresten och förbereder sig inför sitt jobb under matchen. Jag har fått en stol här, titta. Det här har aldrig hänt förut. Det här är nog första gången som jag är pitch reporter. Jag ska slåss med Frankrike. Det kan ju bli bra stämning. Din sports där, det är ju lite Qatar-killar eller tjejer och förmodligen killar. Precis. Som du får kämpa med. Men kämpa på, han skulle stå under matchen. Ja, precis. Jag kommer ha full koll på allt som snackas här, tänkte jag. Mm. Och vad som sägs. Och Anna kommer även stå i den studio som vi har en bit borta. Precis bakom målet har TV4 en egen studio. Där ser ni ju Lund förresten. Står och laddar på matchen med sitt skägg och allt. Och Johanna Grå är här. Hej, titta. Röd och vacker. Inför den sändningen som handlar om El Clasico. Sen sänder vi också fotbollskanalen Europa. Jag, Johanna, Jesper och Olof härifrån den här positionen när det väl är dags. Och titta, om vi inte har Tobbe här också. Kameratobbe med en skön ställning som han kör för att ryggen ska skonas, eller hur? Exakt. Exakt, han håller med. Han håller med. Då ses vi väl härifrån, utgår ifrån, om en liten stund.